Lugg godt her nå. Entrecote. Nei, det vil jeg ikke ha. Høymat. Det gillar jeg. Hallå? Hallå? Kjell der! Hallå? Hallå? Ser du mig eller? Kellner, hallå! Kan man få lite service? Ja, beklager forsinkelsen. Finner du noe som frister? Jeg ser du serverer østers. Ja. Men er du sikker på at de er helt ferske? Ja. For det måste de på. Det er de ferskeste du kan få tak i, rett fra havet. Jeg simpelthen elsker østers. Tanken på at de fortsetter å leve nede i magsekken. Ja. Ursäkta. Det. Åh, det er nesten pirrende, eller hur? Ja. Men er du sikker på at de er helt ferske? Det garanterer jeg deg. Det er de ferskeste østersene du kan få tak i. Åh, det er bra. Jeg vil se at lukkmusklene rykker seg sammen når jeg setter inn kniven. Ja, altså, vi pleier ikke å servere østers med kniv. Ja, men skit samme. Jeg går for det. Og skal det være et glass til måltidet? Jeg kan foreslå en knusktørr champagne. Charles Heidsick brutt reserv. Den passer utmerket. Jeg tar en flaske. Bare vent et øyeblikk, så er jeg straks tilbake. Nå. Det her måtte være fra min regnskapsførere. Ja, jeg kan tenke meg at jeg går i ruvende overskott i år også. Og da er det i alle fall på sin plass med en liten skål, eller hur? Ja, og hva om jeg får spørre? Er herremannens yrke? Hva? Jo, nå skal du høre. Jeg driver med silke. Kan du ikke se det? Jaha. Ja, jeg er faktisk ägare av en rekke fabriker som producerar, exporterar och säljer den finaste silke i världen. Ja. Ja, men så intressant. Och jag kom från ingenting. Ingenting! Min familj, vi sov under ett morsbärsträ. Men jag har lagt allt det där bak mig nu. Och se på mig nu! Det virker som om herremannen har oppnådd velfortjent suksess. Ja, du vet. Før i tiden så var det jo de adelige og presteskapet som gikk med silke. Ja, det var interessant. Vet du, keiser Elagabalus var den første romerske keiser som gikk i bare silke. Veldig fancy ung mann. Men du vet, nu for tiden så er det jo litt mer sånn. International fashion! Ja, jag leverar ju bara till de bästa mothusen. Chanel, Dior, Balmain. Akkurat. Du må ju vara meget eftertraktad. Bara vänta ett ögonblick nu så kommer jag strax tillbaka med måltid. Jag springer iväg nu och hämt min mat. Jag är hungrig. Kan jag läsa lite mails i mellantiden? Arbetstilsynet har avdäckat en räcka brott på arbetsmiljöloven, bla bla bla. Ulagligt bruk av barnarbete. Korttidskontrakter, ja men såklart. Uregistrerade avfallsdeponier. Utdaterade ventilationsanlägg. Massbesvimelser. Nej. Hälsoskadliga kemikalier. Nej, alltså, utacksamma små larver. Ger man dem fingern så ska de ha hela handen. Barnarbete. Vad fan, ja, det här ska jag nog få ordning på med min advokat. Min advokat, ja. Ska de få ordning? Ska nog få ordning, säger jag. Kära larva, jag beklagar att måtta informera om att jag härmed
trekke meg som din advokat! Hvor er du med det? Faen! Nei! Nå måtte jeg ete! Hvor blir det av maten? Det var i grevens tid, skal jeg si deg! Men er det bare en østers? Ja. Ja, det var jævlig eksklusivt. Ja, ja. Velbekomme. De her forretningene. De tar knekken på meg. Meget leit å høre. Det er en stamp på toppen, skal jeg si deg. Alle skal ha en bit av tårten. Jaha. Bada i skummet från champagneglasset. Men vart blir det av dem när det blir lite svårt? Jo då, ska jag säga dig, de löper av sted som små larver. Men vart har de varit utan mig? Nej. Jo, det ska jag säga dig, i rännstenen, långt där nere i kloaken. Ah, ja, akkurat ja. Ja. Nej, men då önskar jag dig bon appetit. Vakna upp, lilla vän. Det är på tid att flytta ner i magsäcken, ni. Och där ska du bo. Men bara för en kort, lyxalig stund. Ja, annars må du betala hyra. Hyra, det var god. Ja, det var det. Är det skoj? Är det inte sant att de glädjer man tar? Nej. Alltid är de södersta. Nej men, vad sa du något? Hörde inte. Jag sa, är det inte sant att de glädjer man tar? De man tar alltså, att de alltid är de södersta. Jo, det är så sant. Som jag skulle sagt det själv. Men nu tyst med dig, så jag får äta dig. Ja, bon appetit då. Vänt nu lite här du. Snygg liten sak. Pärlar. Vänt nu lite. Du må bara spisa mig när du har lyst. Men jag kan också snacka längre. Nu fick jag en glittrande idé. Östers och silke. Silke och Östers. Vi två. Vi är ju som skapt för varann. Ja, och för överklassen. Jag har det. Ja. Ett silke och Östers imperium. En allianse. Adekadanse. Åh, jag ser för mig. En catwalk. Med Östers slurpande modeller. Nej, de äter ju dem inte. Det skulle tatt seg ut. Modeller som spiser. Nej. De bara låter som om de äter dem. Och kommer de gående över perlefyllte skjell på en säng av silke? Ja! Kun de rikaste kunderna. Kun de bästa mothusen. Paris. Milan. Tokyo. Kan vi lage en liten silkekimono til hver eneste østers, eller? Så klart! Hver og en av dem laget av kokongerne til 2500 kokta prepubertala silkarmer! Lykseriøs! Oh. Skal vi ta det mens de er unge, eller? Ja, men det er vel klart! Har det vært noe? Store klekkerier for gytande stamkjell som ynglar frykt i vannmassarna. Alla är de inte så fria, men de ynglar massa. Är det bra? Och ynglen samlas in av små effektiva barnehänder. Just det! Halvparten säljer vi till de bästa restaurangerna på Michelin-guiden. Och den andra halvparten, de implanterar vi med främmande legamer! Ja!
Ja, så de irriteres og skiller ut perlesubstans og former enorme perler i endeløs rekke. Åh, vi måste irritera dem grundigt, så de kun leverer, producerar och kopulerar. Ja, vi må nekte dem å sove, alle sammen. Ja, de må jobbe eller spises. Jobbe eller koges. Skulle bare mangle. De har jo fått kimonor alle ihop. Jeg tror at vi skal lage et helt nytt modehus. Med ett helt nytt namn, dig. Och en splitter ny advokat. Ja, den mest hänsynslösa advokaten man kan få. Ja. Ja, jag är väldigt glad i advokater. Vi måste ju självsagt etablera fler fabriker. Fabriker med silkworm och östers om varandra. Så dyter vi ormarna in i österserna. Ja, da skal jeg si det. Da er det luksus på luksus. Og ja, kommer selvklart til å ta styrevervet. Så klart skal du det. Så klart skal du det. Sen så bygger vi fabrikerne i de fattigste strøk vi kan hitte. Og så utnytter vi dem på en tilsyneladende hyggelig måte. Og der! Der skal vi dyte silkormene inn i østersene. Og sen skal vi dyte østersene inn i munnen. Njam. La oss suge nektaren fra hverandres lever. Låt oss hule oss fra nyfikne øyne. Bag perler og silke. Perler og silke. Farvel, skattetilsynet! Adjø, miljøetaten! Hallo, berømmelse! Velkommen overflod!